Den 11 maj 2022 syns två unga killar i Karlaplans tunnelbanestation på Nedre Östermalm. Den ena heter Mina och den andra heter Johannes. De går upp för rulltrapporna och vidare ut från stationen ut på Karlaplan och Erik Dahlbergsallén. De går vidare in på närliggande McDonalds och sätter sig vid ett bord där. Samtidigt kan man i fältöversten som i Karlaplans galleria se en annan ung kille på en elsparkcykel och bredvid en ung tjej. Detta är barnskådisen Bon Ulving och hans flickvän Melissa. De syns till nästa kamera inne på McDonalds och de syns gå förbi bordet där Mina och Johannes sitter. De går ut ur McDonalds och Mina kan ses peka mot utgången där de precis gick. Johannes och Mina går ut strax efter och de hamnar utanför kamerorna. Nästa bild är från en film ett vittne inifrån McDonalds har tagit. Där kan man se att det blir fysiskt mellan Mina och Bon, medan Melissa försöker gå emellan. Det ser ut som Mina försöker hålla fast Bon. Tittar man noga kan man också se Bon har något mörkt föremål i handen som liknar en pistol. Det man hör och ser på filmen är att sedan en hög smäll och Bon tar sig loss och springer därifrån. Nästa bild är från en film ett annat vittne tagit där man kan se Bon springa med en pistol i handen lutad ner mot ena benet. Det som hörs i filmen här är ytterligare en hög smäll. Bon fortsätter springa och tar sig runt kanten av byggnaden. Allmänheten ringer polisen som börjar åka mot platsen. Och samtidigt som detta kan man via övervakningskameror se Mina och Johannes ta sig därifrån via Karlaplans tunnelbana. Mina har märkbart ont och han haltar. Han haltar runt på perrongen och de kliver på ett tåg, åker en station till Östermalmstorg, går längs perrongen och kliver på ett annat tåg som tar dem till Gärdet som är någon station bort. Där tar de rulltrappan upp. Mina lutar sig mot räcket och har märkbart ont. Och där uppe möter de två andra personer och de tar sig gemensamt upp och ut på Gärdet och mot skolan. Polisen kommer strax fram och ser flera ur allmänheten och en ordningsvakt där. De säger att ingen av de inblandade individerna är kvar på platsen. En man pekar på en hylsa som ligger på marken. Och en kvinna kommer fram och berättar att hon sett tre killar hoppa på en annan kille. Och samtidigt som detta så dyker en svart Audi upp. I den sitter en man som heter Mattias. Och i passagerarsätet sitter Bon med en skottskada i benet. Polisen tror då att det är Bon som är den brottsdrabbade. Men Mattias berättar att han och en kollega åkte i den här bilen och sett Bon springa och gömma något under en barack. De blev misstänksamma och stannade upp. Kollegan gick dit, Bon hade lagt något och såg där ett pistolliknande föremål. De följde sedan efter Bon för att hjälpa honom då de såg att han såg skadad ut och fick till slut in honom i bilen och körde den nu tillbaka till platsen. När polisen får höra om detta förstår de att det nog är Bon som är det misstänkta. Och det framkommer senare att Bons skada har kommit ifrån när han sprang med pistolen i handen så råkade skott avfyras som träffade honom i vaden. De sätter Bon på en bår och går igenom hans skador. Han har märke på nacke, ett märke på ryggen, ett stort skrapsår på armbågen, skada med blod på ena knät och en skottskada på sin insida vad som inte penetrerat vaden utan mer en ytlig men kraftig skada. Han tas till sjukhus för vidare omhändertagare. Och samtidigt åker en polispatrull och letar efter resterande individer och ser en grupp personer på Värtavägen. De kontrolleras och det framgår att en av dem är Mina. Han tas till sjukhus för att omhändertas. Enligt den rättsmedicinska bedömningen av hans skador så har han skottskadats. Det bedöms att han har blivit skjuten på höger lår. Skotten har gått igenom och gått ut genom höger insida lår och fragment av kulan har penetrerat vänster insida lår. Brottsplatstekniker tar sig till brottsplatsen och letar efter fynd där. Eftersom det är ett kort händelseförlopp med många vittnen villiga att medverka så går undersökningen snabbt. Man hittar både hylsor och patronerna i närheten där det smält av. Och tack vare uppmärksammade vittnen som följde efter Bon kan man snabbt hitta pistolen också under en blå barack. Vidare hittas en keps av ett vittne som lämnar den till polisen. I kepsen finns mobiltelefoner och AirPods och kepsen tillhör Bon. DNA-analyser görs på objekten man plockar i beslag. På vapnet hittar man på olika delar av det
bland annat kolven, avtryckaren och undersida magasinet, DNA från både Bon och Mina. Man tittar sedan på hylsorna och där man hittar enbart DNA från Bon, vilket då styrker att det är Bons pistol han tagit till platsen. Pistolen är en uppborrad startpistol av märket Soraki och denna typ av vapen florerar på svenska gator och används flitigt i mord i gängmiljöer. Det är ett grovt vapenbrott att inneha en sån här pistol och särskilt i offentliga miljöer. Så för att styrka ytterligare att det är hans vapen för att kunna fälla honom för det grova vapenbrottet så går man igenom hans mobiltelefon. Där ser man flera videos med han och hans flickvän där både hon och han ses hantera vapnet. Det mest tydliga är denna video. Det ser ut som ett källarutrymme och tjejen filmar samtidigt som Bon ses hålla i pistolen. Och det som är kvar av utredningen nu är att förhöra vittnen, målsägande Mina och den misstänkta Bon. I det första förhöret med Mina som hålls några timmar senare på sjukhuset vill han inte berätta någonting. Han säger antingen inga kommentarer eller att han inte minns händelsen. Han hörs istället 2 dagar efter med ett målsägande biträde vid sin sida. Vilket är ett smart val att han väntar tills han har fått ett biträde innan han själv börjar prata med polisen då händelsen har varit fysisk från både han och Bonds sida. Mina berättar att han var i skolan med vännen Johannes. De hade lektion där en uppgift var att gå runt på gärdet. Eftersom Mina inte ätit lunch på skolan för att maten inte var god så gick han istället till McDonalds med Johannes för att äta där. De sätter sig vid ett bord och in kommer en för dem okänd kille med en tjej. Och Mina berättar att han stirrar på dem mycket. Tjejen går och sätter sig medan Bon bara fortsätter att stirra. Mina frågar varför han stirrar och Bon sa direkt att de skulle gå ut. Bon går ut och Johannes och Mina går efter. När de står nära varandra hinner de prata i 7-10 sekunder tills Bon plockar fram en pistol, mantlar den och lägger tillbaka den i sin ficka. När Bon ska ta fram pistolen igen går Mina på honom och försöker hålla fast honom så han inte kan rikta pistolen mot honom. Han håller fast honom runt kroppen och trycker ner armarna. Och mitt i detta blir Mina skjuten i benet. Skottet går igenom hans mobil som ligger i framfickan, igenom låret och ut genom låret och studsar av på andra låret ner på marken. Mina blir chockad av skottet men håller fast vid Bon för det känns som Bon försöker komma loss för att försöka rikta vapnet mot honom och skjuta. Han skriker att han har blivit skjuten medan han trycker bort pistolen Bon försöker rikta mot honom. Mina lyckas sedan sparka bort honom och det ser ut som att Bon tappar pistolen. Mina och Johannes springer därifrån och de hör ett tillskott som inte träffar någon av dem. De tar sig ner i tunnelbanan och åker till gärdet där han går i skolan. De går in på skoltoaletten och kollar såret för att se om det blöder, vilket det gör och de ringer därefter ambulansen som kommer och hämtar honom. Det var ett par vittnen på platsen, men det bästa förhöret var från en tjej. Hon berättar att hon var vid McDonalds och hörde tumult. Hon såg på 20 meters avstånd 2 killar tjafsa. Den ena med röd dunväst tar fram ett vapen och den andra mörklädda hoppar på honom och ser ut som att stoppa honom från att använda det. Den ena killen mantlar vapnet och det skjuts ett skott i marken. Och den svartklädda ser ut att rygga tillbaka lite. Killen med vapnet kommer loss och skjuter ett tillskott som hon uppfattar var ett skott i luften. Därefter sprang hon och hennes kompisar från platsen. Och sist ut i utredningen nu är att höra den misstänkta Bon Ulving. Han förhörs för första gången samma kväll på Norrmalms polisstation. Han informeras om att han är misstänkt för försök till mord och grovt vapenbrott. Han förnekar brotten och begär om att få advokat Thomas Botström till nästa förhör. Ett nytt förhör hålls sedan dagen efter som man kort kan sammanfatta så här. Och efter det förhöret fick Bon ringa sin mamma och mormor. Han var berörd efter samtalet och torkade bort tårar flera gånger. Under samtalet med hans mamma berättar hon att hans flickvän fått handbojor och tvingats till förhör av polis i 4 timmar. Bon blev arg och skrek att han ville ha den som hört flickvännen i sitt rum på häktet.
Han var därefter upprörd och arg och ifrågasatte varför han satt anhållen då han blivit skjuten och skadad och ville veta om den andra personen var fri eller anhållen. De frågade Bon om han med tanke på sin ilska över att vara den som var anhållen tänkt över sin strategi att inte säga något under fören. Han svarade då något i stil med om att han bröstade det här så skulle det bli bra för honom sen. När polisen lämnat Bon och gått ut till kapprummet kommenterade Bons socialsekreterare Bons ord om att få brösta det här och sa att han misstänkte att det finns en hotbild mot Bon. Innan polisen lämnade Bon frågade socialsekreteraren om det var något SIS-hem som Bon inte vill bli placerad på. Frågan ställdes med syftet att ta reda på om det satt personer på något SIS-hem som Bon inte vill bli placerad tillsammans med. Och Bon svarade att han inte vill bli placerad på SIS-hemmet Tysslinge i Södertälje. Ett nytt försök till förhör görs dagen efter, den 13 maj. Advokaten är med på telefon och berättar direkt att Bon nu är villig att berätta vad som hände men inte vill svara på frågor runt omkring. Han erkänner också vapenbrottet men bara i normalgraden och inte ett grovt vapenbrott. Han berättar att han inte minns allting så bra men han kom in på McDonald's med sin tjej och två killar stirrade ut honom. De reser sig upp, han gick ut och de följde efter. De hamnar vid ett träd och Bon tar fram maggänden av vapnet och säger att de ska backa och att han bara vill äta och inget annat. Ena killen hoppar då på honom och håller fast honom. Bon berättar att han hör saker såsom han har pistol, ta den, skjut han, ge han från killen som hoppat på honom. Och Bon får sparkar och slag samtidigt av både Mina och Johannes. Killen som hänger över Bon lyckas greppa tag i vapnet, säger han, genom den tunna dunvästen och har ett grepp om den också samtidigt som Bon håller i den. Och det är här ett skott går av. Bon påstår att det är här han blev skjuten. Och även fast den andra killen blev skjuten också och två hylsor hittas på olika ställen och vittnen uppgett att det avlossas två skott, så står han fast vid att han vet att det avlossades ett skott som skadade honom och det var på grund av tumultet som uppstod när killen hoppade på honom och grep tag i vapnet. Bon trycker mycket på att det var två mot en och en liv och död situation och att det var han eller mig. Vilket är det mest självklara man kan göra i en sån här situation för att kunna hävda nödvärn, alternativt att skottet avlossas av misstag på grund av att han blivit attackerad. Han informeras om att det finns vittnen till det här som berättar att vapnet har varit framme, men han säger att han inte minns det. Han kommer inte ihåg att han gjort en mantelrörelse så som vittnen sett, utan han står fast vid att vapnet hela tiden varit i hans dunväst. Förhöret avslutas och advokaten undrar om Bon kommer fortsätta anhållas eller om han hittar placering för honom på SIS då han är 16 år och nu när han också gett en berättelse. Förhörsledaren berättar att åklagaren vill att han fortsätts anhållas, men Bon verkade förvänta sig att han skulle bli släppt eftersom att han nu berättat sin version. I utskriften på inspelningen har inte förhörsledaren stängt av inspelningen. Och man får ta del av Bons reaktion som ni kan se här. Inspelningen avslutas och utredningen likaså. Och nu är det rättegång inplanerat framöver. Och när vet jag inte, men det kommer bli intressant att se om han döms för försöket till mordet. Eller om åklagaren kanske alternativ yrkar på synnerligen grov misshandel, som jag faktiskt tycker händelsen ligger närmare. Så in i kommentarsfältet, skriv vad ni tycker och tänker om det här fallet. Så som vanligt ses vi nästa. Tack för att ni har tittat.